De kallade pengamaskinen, det vill säga sparandet som ska göra paret Skopall i Furulund ekonomiskt oberoende. Så av sin gemensamma inkomst på 50 000 kronor efter skatt sparar de 70% som sedan placeras i aktier och fonder. Och om cirka 10 år hoppas de få en avkastning på runt 25 000 kronor i månaden. De som jobbar som vanligt kommer gå i pensionen om 67 kanske, medan vi kan gå i pensionen vid 40. Och då kommer vi kunna leva ett fantastiskt liv när vi är 40 då, istället för 65 som många andra. Och hoppas vi att vi kan leva ett fritt liv från 40 då kanske. Och för att nå sitt mål planeras alla inköp noggrant och förs in i en kassabok. Spontaninköp och nyhetsshopping finns inte på kartan. Alltså för oss så tycker vi inte att det är ett snålt eller sparsamt liv. Sen försöker vi hålla utgifterna nere, och på boendet så försöker vi förhandla bolåneränta och elavtal. Men generellt så matlåda tycker jag är ett klassiskt bra tips som vi sparar rätt mycket pengar på. Och när man ser till svenskarnas sparande så visar en ny undersökning från Swedbank att 7 av 10 sparar regelbundet. Men samtidigt tror Erik att många drivs av konsumtion. Frågan man kan ställa sig då är om man verkligen blir så mycket gladare av att gå och shoppa de här grejerna. Utan man kanske har blivit gladare om man investerat dem och kunnat ta del av de pengarna senare i livet när de har växt på börsen till exempel.